Kungen är död. Leve kungen. Varje gång en kung har dött har dessa ord uttalats. Som en formel. Kungen är död. Leve kungen. En tronföljare står beredd att ta över. Makten är säkrad. Lugn och ordning består. En arvtagare är beredd att ta över. Men så har det inte alltid varit. När Karl X Gustav begravdes år 1660 visades den starka kungamakten i sorgeprocessionens fanor och sköldar för rikets alla delar. Sörmland, Småland, Finland, Livland, Skåne. Och tronföljaren sågs där, men bara 5 år gammal. Hur skulle det gå? När drottning Ulrika Eleonora den yngre dör vid mitten av 1700-talet är hon den sista av sin kungasläkt. Hon har inte fött någon tronarvinge. En avgrund av oro och uppror öppnar sig. Tusentals beväpnade dalkarlar marscherar mot Stockholm för att hejda vanstyret. En uråldrig tradition lever vidare så länge Sverige är en monarki.